God dag. God. Vart är vi på väg nu? Stockholm. Och vad ska vi göra där? Vi ska se på Sommarkvist. Åh, vilka är där? Varför? Kevin där, Hita där. Ja, det är nog Carolina av Uggla som är där. Det är nog för Hita jag är där. Det är för Hita som är där. Ja. Jag är nog där för Tommy Nilsson tror jag mest. Just det, fan, skylten. Fan, det glömde vi. Vi har ju den gula med oss. Ja, just det, jag kan göra en sån. Ja. Fast jag tror inte jag vill att han ska öppna min dörr, men... Nej, inte jag heller. Jag är gammal för mig. Ja, det var dom, eller? Ja. Det är ju något jävla skitbra på Linköping också. De där! Ja, som jag aldrig minns vad de heter. Okej. Okay. De har typ en blondin till sångaren. Ja, just det. Han, ja. Men jag vet inte om han är. Nej. Fan, är han en bomba liksom? Nej, jag vet. Ja, men jag vet inte. Nej, vi säger hej så länge. Ja, vi gör det. Vi kör sen. God dag. Hej. Hur mycket är klockan? Hon är 8. När vaknar vi i morse? 5:30. Ja. Jag är inte alls bitter. Nej, jag menar det. Och varför åker vi nu buss? Därför att de ligger om järnvägen. Kära banverk. Underbart. Så nu först åkte vi till Strängnäs med tåg, så åker vi buss till Södertälje, så ska vi byta till tåg igen. Vi hörs när vi är i Stockholm. Vi har fortfarande inte kommit på vilka vi ska se på gröna, vi har liksom inte... Ja, hej! Vackra landskap och bilder. I like! Ja. Hej! Var är vi nu? På Gröna. Bland barnförsäljarna. Hallå! Hallå! Ja, hallå! Läget? Hur då? Nu blev det varmt. Förut var det kallt. Ja, förut stod vi i skuggan och väntade på att vi skulle komma in. Och då frös vi. Nej. Och så frös vi. Och så frös vi. Nej, det var varmt. Ja. Då tycker jag zooma in på det bara. Inte baby. Och man ser linsen bort. Det var. Nej, men nej, vad gör vi här nu då? Jo, vi väntar på att vi ska öppna. Vi väntar på Mora Träsk. Eller? Jag fick upp ett tyg i akt. Ja, vi ska gå på Mora Träsk sen. Tack till artister, tack till hela världen. Nu avslutar vi med flaggan i topp. Och det är Skotts! You take it.